halvt hemmagjord shonky. Exakt, halvt hemmagjord. Byt arsle på den. Kan du berätta hur du tänker? Fisk. Okej. Okay. Ska fastna på den nu. Med tanken. Blådstrå någonstans. Fan! Var det fisk där alltså? Vad fan, nice. Jag trodde inte det. Det här är smatt. Ja. Det måste vara stort. Kör igen. Oh, där var kontakt. Lyckas vara det. Ja. Lol. Den var liten. Ja, alltså, ja den lossnade. Fy fan vad liten. Första fångade lilla gäddan. Ja, faktiskt. Han satt här uppe. Han hade inte ens bitit idag. I alla fall betade han lossnade. Ja. Satt i nacken. Också en metod. Se om han överlever alltså. Det gör han. Vad äckligt det känns när gällen slår emot en andas. Ja. Det blir ingen release, det blir en kastis. Precis första gäddan som vanligt. Du får nog snacka lite högre, tror jag, för det blåser. Att du drog precis första gäddan som vanligt. Jag hade ett hugg. Tre kast, tror jag. Kommer. Nu sitter en stor jävel. Vi tror på den här sjön, alltså. Mm, det börjar helt okej. Och vi har fiskekort här också. Ja, det är just det. Det är som är synd att det blåser en del, men nu har de faktiskt lugnat sig lite, ser jag. Bara tillfälligt. Ja, det är problemet när man sitter i en sån här jolle. Man blåser iväg ganska lätt. Fan, tunn pasta. Du, jag bitit sånt. Ja. Vad sa du? Jag sa att det var lite tyngd på den här. Lite tyngd? Och det var väldigt lite tyngd. Fan, otroligt vad små gäddor. Akta båten. Du skulle göra besviken min. Fisk. Jag sprattar ner mig, jag känner på mig. Jag rättade till åren här som hade lossnat. När jag började veva så satt den här lilla jäveln på. Alltså det är... Fan, är de stora kriget? Det är bara löjligt. Det är bara löjligt. Det är ju en jävel. Hej, välkommen tillbaka. Nu har det gått 2 minuter sedan min förra lilla fisk och Anton har redan en liten. Det är samma fisk där. Nej, det är inte. Den är större. Men gud, det här är pinsamt att lägga upp, tycker jag. Det här är ju pinsamt. Men Anton, vi måste visa våra fans. Alltså, även om de är små, vi har nu fått, vad är det, 4 gäddor på? 10 minuter. Nej, 5 minuter, fan. Ja, och halva tiden har vi tagit på dagen. Jag blir med att de är så små. Snart kommer de stora. Ja. Oj. Oh. Huvudsaken är att det hugger i alla fall, tycker jag. Ja. Vi har hittat en sjö som funkar. Nytt landställe där det funkar. Riktiga människor med rostiga krokar. Tre kast, ett litet. Anton har tappat massa fisk för att han har rostiga krokar. Sitter det, det är inget annat, det är bara för att det är rostiga krokar. Vad glor ni på? Det är det. Du sa att du skulle dra en fisk på första kastet. Kom igen. Ja, det sa du. Man blir åksjuk av att kolla i kameran och gunga runt så här alltså. Kommer spy på kameran. Oh, reda efter. Ja! Han fick på första kastet, jäveln. Det var efter.
Det var en liten jävel. Gädda nummer 9. Jag wow! Akrobater här, vet ni. Ska vi se att vi förra den flög. Han tar tappa en som hoppar och släppte i luften. Vem kan ro förut? Vem kan ro förut utan vind? Vem kan segla med åror? Det är fel. Här är Christian. Jag är så fin i min gula flytväst. Här borta är Bertil. Han är en bäver. Fan, det går inte att zooma när man filmar. Det är en bäver där borta i alla fall. Typ, vad kan det vara, Krygge? 3-4 kilo. 20 meter. Och det vi ska fiska efter, eller använda efter honom, det är Buster. Det är bara att börja kasta då, eller hur? Han är rädd för oss. Ja. Bävar kan ju bli riktigt ilskna när man står i vägen för dem och deras bo. Såg ni gäddvaket, eller? Där kom gäddan och slukade bävern. Vi såg det gå till i naturprogram. Okej, bävern vakade precis där borta och nu är han där. Han simmar alltså under oss, det är fan skills. Jag trodde han skulle komma och nypa oss i pungen, men det gjorde han inte, som tur var. Han kommer smälla snart. Han är så attackerar oss. Attackerar, tror jag. Jag slog till honom med åran. Du, han kommer hit oss. Han kommer hit oss, fan. Nej, åk mot den. Det här är chicken race. Det här är mellan man och bäver. Jag kan inte filma, Krygge. Yeah! Fuck! Du... Nu tror inte jag att jag hann få med det där, men fy fan, det där skulle man ha sett. En jädda hoppar precis skvätten i hela jävla båten. Shit, vad jag skett på mig. Den släppte sig själv i alla fall, det var skönt det. De börjar bli starka nu alltså. Ja, inte den här då, för den är så liten. Jag bara säger... Törspett. Jag tror inte han är helt trött än alltså. Jag vill flippa lite. Jag kanske släpper själv ifall det vill sig. Ta vi det lugnt, gäddan hjärt. Inte nysa på Anton. Inte nysa på Anton, han tycker inte om det. Jo, nu kan du. Nu ska ni gädda ut. Hello. Vad säger man då? First cast in the good wike. Så är det. Ja.